då kommer 1-0 för AFC. Du har skrivit på idag 2-årskontrakt med AFC Eskilstuna. Till att börja med, hur känns det? Tack ska du ha, först och främst. Det känns jättebra. Jag har fått en väldigt bra bild av klubben. Vart även samtal innan och nu när jag hälsar på så har det varit klockrent. Fantastiskt sköna människor. Så det känns riktigt bra. Vad har du liksom, vad är dina förväntningar på dina 2 år här nu? Nej, men mina förväntningar är väl att vi ska göra bra resultat som lag först och främst. Jag hoppas att jag tar ytterligare kliv här och utvecklas. Och sen, ja, det är väl det framförallt. Vad är det du känner att du behöver utvecklas? Ja, allt egentligen. Det behöver väl alla. Men jag har mina styrkor och jag har mina svagheter. Och det är väl helst styrkorna jag vill förbättra ytterligare för att ta nästa kliv. Du är anfallare, målskytt på, om man ser på de 4 senaste säsongerna i både Gais och i Utsikten, så har du gjort över 51 mål. Men vad är det som gör att du spottar in mål? Jag löper väl mycket. Alltså, jag dyker upp oftast där bollen är i straffområdet, har bra känsla för yta. Sen skulle jag väl säga att jag är en hyfsad avslutare också. Försöker oftast träffa mål. Då är risker eller större möjlighet att det blir mål. Och sen ja, har jag haft lagkamrater som har satt mig arbete, så att det är inte bara att jag har gjort allt, utan jag har fått hjälp på vägen. Du har ju mött AFC då i Solna 2 gånger med Utsikten och med Gais. Vad fick du för uppfattning av AFC då? Ja, vi blev utspelade båda matcherna. Ett possession-inriktat lag som rullar boll efter backe. Hotar mycket offensivt, de finns kreativa spelare och mycket kvalitet helt enkelt, och ja, vi torskar ju båda de matcherna, så att ja, det är väl det jag har minst från de matcherna. Du lämnar ju också stora Göteborg, får man säga, för att komma hit till Eskilstuna, men hur kommer den omställningen bli? Nej, det kommer inte vara några problem. Man är fotbollsspelare och man får flytta på sig ibland, och så är det, och som sagt, jag är bara glad över att vara här, och jag tror den omställningen kommer inte vara så svår. Nej.